Jag heter Sara Nilsson och jag är 27 år gammal. Jag arbetar som lärare i svenska som andraspråk. Och det har jag gjort i snart 5 år. Ja, det är jag som har skrivit Vem är Tindas farfar? Den handlar om 6-åriga Tindra som aldrig har träffat sin farfar. Och hon fantiserar väldigt mycket om honom. Och det är både en skrämmande farfar och en väldigt modig farfar som hon fantiserar om. I slutet av boken får hon i alla fall träffa sin farfar. Och jag vill inte avslöja vem han är, men det tar i alla fall upp ett väldigt viktigt ämne. Och det var just det ämnet som jag tyckte saknades, framförallt i barnlitteratur. I en liten by på landet bodde Tindra tillsammans med sin mamma, pappa och lillebror Max. Deras hus var vitt och fyrkantigt. Tindras pappa kallade huset för sockerbiten. Det tyckte Tindra var spännande. För vem vill bo i ett vanligt hus? Det är mycket roligare att bo i en sockerbit och låtsas att alla väggar, tak och möbler är gjorda av socker. En dag när regnet öste ner kom Tindras pappa inrusande genom dörren. Han var blöt från topp till tå och såg bekymrad ut. Moa! Ropade han. Moa var Tindras mamma, men ingen brukade använda hennes namn, bara kalla henne mamma. Tindra förstod genast att något hade hänt. Mamma skyndade sig ut i hallen med Tindra hack i häl. Där stod pappa och droppade av regn. Vad är det som har hänt, raring? Undrade mamma och drog sin varma hand över pappas kind. Farfar har ringt. Han kommer hit imorgon. Han vill träffa sina barnbarn, sa pappa.